Ja. Ja. Då kommer det liksom. Smulan. Visa mig. Vad kommer det till? Gud vad jobbigt det här var. Men gud, kolla vad fint Smulan går och hon bara... Hon bara... På Täby. Det var ju som den vita hästen min första. Oj, filmar du? Ja. Oj. Nu? Nej. Smulan. Smulan! Sluta Smulan. Men Smulan kan ju slå tillbaka nu då. Bra Ben. Han bara, nu jävlar. Kolla vad taskigt, bara backar. Smulan. Smulan! Smulan. Ja, vi jagar i Smulan. Vad taskig hon är, värsta kärringen. Jag kan inte få mig för touch-CP har ju slutat funka. Men jag bryr mig inte om du sparkar mig. Han bara, jag vet att du älskar mig i alla fall. Kom igen då! Kom in! Nu. Men kolla vad fula. Fula! Nej, hon har haltar hon. Ska vi kolla? Det såg ut som det. Alla bara... Jag bara, haltar. Kolla, se runt där. Matmedel. Hon haltar. Jo!